Hur känns det efter att ha lagt in röst? Känns bra. Kändes enkelt för mig att rösta på Liberalerna såklart. Men det är också en fin stämning i lokalen. Man känner att det är många här som är tacksamma att få leva i demokratin oavsett hur väljarna beslutar ikväll. Hur skulle du sammanfatta valperioden som har varit? Ja, men den har ju varit väldigt speciell och väljarna gör ju sitt val och det kommer ju alltid vara rätt. Och förra mandatperioden när vi nu lämnar för att gå in i en ny har ju naturligtvis präglats av att det blev ett speciellt läge. Jag tror det blir annorlunda nästa mandatperiod. Det finns två tydliga alternativ och jag tror att regeringsbildningsprocessen kan gå fortare. Vad är mest sannolikt enligt dig? Jag vågar inte spekulera. Den här dagen lägger jag helt i medborgarnas varma händer. Vad ska du göra ikväll? Ja, men jag ska naturligtvis följa så att säga, de första prognoserna och valräkningen vart den fortlöper. Och jag ska göra det tillsammans med fantastiska partimedlemmar och valarbetare och alla de kandidater i Liberalerna som har stått upp för friheten det här valet. Och hur ser planerna ut imorgon? Ja, då får vi se. Det avgörs ju lite hur kvällen faller ut så att det vågar jag inte föregripa. Men det är klart att det blir en del kommentarer och jag kommer ha rätt många interna möten såklart. Analysera resultatet och bestämma hur vi tar nästa steg för Liberalerna.